Trolleritt, trolleratt, trollerot. Spillet det slut. Ritt, ratt, rut. Nu är spelet slut. Trolleritt, trolleratt, trollerutt. Dette spillet slutt. Ritt, ratt, rutt. Nettopp kaputt. Puha, nu er jeg helt færdig. Prøv igen. Jag är helt slut. Försök igen. Jeg helt ferdig. Prøv igjen. Olen aivan puhki. Yritä uudestaan. Hvor er det ærgerligt, for spillet det slut. Oj, inte skoj. Spelet är slut. Oi, det var synd. Spillet slutt. Oi, harmin paikka. Peli on päättynyt.